Ni hälsas välkomna till Sundhult och våra grönbeteshöns som nu när det är kallt ute bor i en växthustunnel. Så här värps just nu era ägg som ni kan köpa på Rekoring. Hönsen går här inne och sprätter i halmen. En halm som kommer att bli djupströbädd och kompost för att utnyttjas till grönsaksodlingarna på sommaren. På sommaren så går då hönsen ute och får nytt grönt gräs hela tiden. Men så här bor våra höns just nu över vintern. Och ni kan köpa våra ägg på din Rekoring.